Nytt uttagningslopp till Derbystoet 2023. Ekipagen är på väg ur svängen. Cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens tredje lopp. Det tredje uttagningsloppet till Derbystoet. Invändigt nummer ett, Shallow. Så kommer långt ut i banan 60s Retention. Där invändigt 2 Quantity of Time. Till täten tar sig 6 Stens Retention. Här är ju den första svängen följt av nummer 1 Shallow där bakom. Sedan är det 3 So Much och Lady tredje par inner. 2 Quantity of Time är först i andra spår. Jobbar vidare spåren gör 7 Mahala. Upp till 500 meter. Längre ner ska vi säga på innerspår 11. Hot Lane finns som 4 på inner när vi kommer till 500 meter på kilometer. Tiden är en 10,5. Då kommer 7 Mahala via spåren igen. Vidare spår 10 Hektara. Som tar sig fram här för Robert Berg. Dryga 1400 meter ifrån mål och landar utvändigt ledande 6 Stens Retention. I andra spår sedan 7 Mahala. Tittar vi längre ner i fjärde ytter. 4 Hill of Cash. Ska upp här till den första kilometern. Attacken kommer då nere från kön. Vi ska ta 1000 meter först på ledande 6 Stens Retention. Som för sin del har travat varvet på en 13,7. Via spåren kommer 12 Queen Belina hastigt upp till ledande 6 Stens Retention som har kilometern hem. Då kommer 12 Queen Belina. Och pressar för ledningen här på invändiga 6 Stens Retention. Får ju överta täten här för Örjan Kiström. Dryga 850 meter kvar till mållinjen. Först i andra spår 10 Hektara. Ett Shallow är i tredje par inner följt av 3 So Much You Lady. I andra spår 2 Quantity of Time som tredje. Sedan följer 4 Hill of Cash, 9 Javelin i andra spår. Där bakom sedan 8 Rosemary Tile som sista. Attacken kommer då från 7 Mahala med sig som tvåa i tredje spår, 2 Quantity of Time. Kommer till 1500 meter på en 13,5. Trea i tredje spår, 4 Hill of Cash. 4 i tredje spår, 9 Javelin. 5 i tredje spår, 8 Rosemary Tile. Men just nu så är det nummer 12, Queen Belina som har kontroll om loppet. Där bakom finns utan lucka 6 Stens Retention. När vi svänger emot upploppet så är det Kihlström med Jörgen Westholm tränade 12 Queen Belina som leder. 12 Queen Belina, han tittar sig över axeln här, Örjan Kihlström, och se vad han har konkurrenterna. 12 Queen Belina får då sträcka ut där framme. Där bakom finns 6 Stens Retention som letar efter en finalplats. De kommer då här den sista biten in mot mål. Längre ut också nummer 7 Mahala. Det blir nummer 12 Queen Belina.